Hallå, hallå, gott folk! Fredag igen! Och idag så tänkte vi köra lite specialare. Och det ska vi göra på det sättet att vi ska svepa igenom museet lite grann. Och på vägen här så ska jag berätta lite grann vad som är på gång inför säsongen. Våren kommer ju nu med stormsteg, som ni känner och vet ni också. Vi är på väg in i den härligaste säsongen av dem allihopa. När man får påbörja säsongen och ta fram alla jänkebilar och bara mysa och ha det bra. Och man får den här känslan och feelingen igen. Man får ju feelingen hela året runt, eller vi får ju det i alla fall som jobbar med det här varje dag. Men det är ju så att, och ni också hemma såklart som har någonting hemma i garaget ni kan gå ut och prata med ibland. Då får man också feelingen. Men vi här på museet håller på att förändra lite grann kan jag säga. Jag ska inte avslöja för mycket här idag. Men det kommer bli lite annorlunda här på museet. Ganska så mycket annorlunda här på museet längre fram i vår. Så vi ska ta ut och parkera och fixa och dona. Sen har vi lite nya som är på väg, lite new arrival som det kallas. Så att det är lite sånt på gång också gott folk. Så det kommer bli väldigt kul och det kommer vi försöka också göra en fredagsfilm om lite längre fram. Så får ni se vad det är för någonting som är på G. Idag så ska vi göra något som vi kallar för en teaser. Så att vi ska, eller vi vill jättegärna veta vad ni där hemma vill se mer utav. Vi brukar göra så ibland, nu var det ett tag sedan sist. Och idag så ska ni få välja mellan tre stycken riktigt coola bilar i lite olika genres. Och då vill vi höra vad ni i publiken tycker om för någonting eller vill höra mer utav. Så kan vi gå in lite djuplodande då på de bilarna, den bilen som vinner. Så, den första bilen den har jag bredvid mig här. Det här är en Oldsmobile från 1959. Det är alltså en 98, Olds 98 Cabriolet i en riktigt snygg så aprikos. Det är en riktigt snygg färg. Den är väldigt läcker den här kulören. Vet inte exakt vad den heter så på raka, men aprikos, någonting så korallfärgad. Mycket läcker. Speciellt utseende, 59 är inte de första bilarna man tänker på när man tänker på Olds 98, utan det är 58 oftast man brukar fundera på. Men det har vi gjort sedan tidigare, så nu är det dags för 59 tycker jag. Det är en av bilarna som ni får välja på, gott folk. Så sveper vi vidare. Och när vi går förbi så ser ni lite grann inredningen också på den. Och även lite bak mot vingarna. Vad den har att avslöja om vi går in närmare. Mycket rymdraket. Ser väldigt spacigt ut. Väldigt futuristisk design här på den bilen. Så de är riktigt coola de där, så är det. Vi sveper här genom museet så ser ni också bilar här hela tiden bakom mig också. Så ser ni på sidorna hur det ser ut. Om man är på besök, har ni inte varit här förut så kom gärna förbi och hälsa på. Och se vad vi har att erbjuda. Och så kan vi gå vilse tillsammans i den här härliga världen som jänkarbilarna faktiskt erbjuder. Så är det. Nästa bil som vi ska köra, den har vi här borta i raden. Så att häng med. Här har vi en. Fantastiskt. Här har vi ju vår härliga, härliga Chrysler-rad. Chrysler 300. Ni som inte känner till det och vet om det. Här har vi alla bokstavsbilarna alltså i bokstavs, i årsmodellsordning och bokstavsordning därefter också. Den här bilen, svarta. Det här är en bil som vi inte har gjort som tidigare. Det här är alltså en Chrysler 300F Cabriolet. Det är alltså 1960 årsmodell. Med kanske de vackraste fenorna utav dem allihopa. Smakar det som baken, alla tycker olika. Men ni ser också fronten, en riktigt, riktigt läcker bil. En väldigt udda bil. Och hur udda den är, det kommer vi ju givetvis gå in närmare på ifall att det är den bilen som vinner. Och blir den som vi vill se mer utav. Snygga bilar, speciella bilar. Den svarta har vi inte gjort som tidigare. Så det kanske är dags för den. Så, vi går vidare hos folk. Vi har en bil till som jag vill visa er. Eller som jag kan visa er nu idag så att ni får en liten teaser om den också. Så ni ser om det är den som ni helst vill se. Vi går. Här sveper man förbi allting. Man bara njuter gott folk. Det är så härligt. Alltså, att gå runt bland de här bilarna gör att man får en speciell feeling. Den är svår att beskriva. Ni som håller på med jänkintresset och är intresserade, ni förstår vad jag menar. Här har vi lite allehanda. Det har ni sett kanske förut, men ni ser lite av interiören när vi sveper igenom här. Vi kommer längst ner. Och här har vi ju då längre bort, eller längst bort. Vi ska längst in i hela museet nu. Här borta har vi muskelbilsavdelningen, muskel- och sportbilsavdelningen. Och närmare bestämt, ända längst ner, så har vi en riktigt cool bil. Pontiac, tidig. Det finns ju något som heter Pontiac GTO, det känner de flesta förmodligen till. Man har hört talas om Pontiac GTO förut. Pontiac GTO är ju en bil som från första början var, alltså GTO var ett optionspaket. Och där har vi den sista bilen här, och det är den här gula bilen. Väldigt, väldigt snygg. Tidig, en 65a med GTO optionspaket, cabriolet, och mer om den kommer vi i sådana fall avslöja och gå in djupare på folk och köra en riktig full guidning om ifall att den bilen blir den som blir
hopplöst. Så är det. Nu har vi svept lite grann igenom museum och gjort en lite annorlunda film än vad vi brukar göra. Jag hoppas att ni är laddade och klara för att välja och kommentera i kommentarsfältet vilken bil ni vill se mer utav. Så är det den bilen som får mest röster, som vi kliver på redan nästa fredag. Och så pratar vi mer om den och njuter av bilarna tillsammans. Ha det så bra allihopa, sköt om er ute i landet och i världen om ni är där. Ha det bra, hej!